La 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 la. Hoppsan, vem är det jag hittat här? Vill du lära dig att bygga en automatisk bläckfiskfarm? Följ med mig då. Det första du måste göra är att hitta ett havsmonument. Det är platsen vi kommer att bygga farmen på. För att inte bli attackerad av väktarna medan vi bygger så är det bra att ha med sig ett par stycken osynlighetsbrygder. Slurp. Börja med att placera ut två stycken observatörer som är riktade mot varandra. Om observatörerna blinkar så har du gjort rätt. Placera ett notblock ovanpå observatörerna. Placera ett temporärt block vid sidan av notblocket och sedan en dubbelkista. Fortsätt med att placera trattar runt notblocket, men var noga med att placera dem så att alla föremål förs in i dubbelkistan. För att säkerställa att det fungerar kan du kasta in ett föremål i tratten och se om den dyker upp i kistan. Placera ett glasblock och använd byggnadsställningar för att göra en pelare upp till nivå 183 som kommer att bli våran AFK-plats. Nu måste du ha med dig två stycken hjälpande andar och sedan ge dem en bläcksäck var. Farmen fungerar på så vis att väktarna kommer att döda alla bläckfiskar i havet och de hjälpande andarna kommer då att plocka upp alla bläcksäckar som flyter upp till ytan. Det enda du behöver göra är att sitta på din AFK-plats så kommer du efter en stund att vara rik med bläcksäckar. Hejdå!